Jaha, då är vi i Västerås. Hes, kör, modern talking. Vi är bara njuta. Nu jävlar, nu börjar det släppa. Det tar liksom ett tag innan man kommer in i det här ragga-modet. Men det är bara. Är du inte det också där, Macke? Jo, jag är ragga-mod. Men vad är raggarna? Vart är raggarna? Där sitter en skinnpaj där. Giddegrillen. Här kör det vidare. Ja, det där raggers. Känns bra. Puckla på dem! Och sen springer det! Kan det bli bråk? Ja, vi kan inte riktigt vara oss själva, utan vi måste hålla en lägre profil. Även fast folk vet vilka vi är och så vi kan liksom inte glänsa här. Oh, men om det blir kurr, har Iblok chans? Nej. Jag tror vi kommer få någon smäll i alla fall. Ja, men greppa tag i någon räger snart, eller? Ja, vi lär hitta någon.